Tillbaka på båtmässan Alpsjön där miljöfrågan är hetare än någonsin och ett av de företagen som ligger i bräschen är Ler. Mats Karlsson, vad är ni för någonting? Vi har en utombordare här som är, drivs och går på gasol. Och jag ser tuben här, det är en sån där som jag har till grillen hemma. Det är exakt samma bränsle som jag har till grillen. Och den kan driva en utombordare? Den driver en utombordare och det gör att den blir miljövänlig då. Den har 97% lägre avgaser än en traditionell bensinmotor. Mm. Jag tänkte fråga, vad är fördelen med bensin kontra gas? Ja, fördelen är ju att du får en ren miljö. Inte bara för vår gemensamma miljö utan även för den miljön du har i båten. Då. Mm. Det luktar ingenting, du får inga föroreningar ner i vattnet. Men det är inte så man kan koppla en sån här gasoltyp till sin vanliga utombordare? Nej, det kan man inte göra. Utan de här är specialbyggda? De är specialbyggda. Så de är tillverkare av en amerikansk företag som heter Ler. De är gjorda för att drivas av enbart gasol eller propan som det heter också. Mm. Men man snackar bränsleförbrukning och ekonomi. Ja, det här förbrukar ju propan då istället och ekonomin för det är detsamma som en bensinmotor. Den använder samma mängd bränsle så det blir inte kostnadsdyrare så att säga, för att driva den här. Det är ingen skillnad. Så, jag menar, gasoltuber, när jag fyller på dem är ganska dyra. Nej. Det är de kanske inte. Ja, det finns företag här i Stockholm som använder helt andra priser än det man traditionellt är van vid. Mm. Vi har fyllt vår flaska här då för 100 kronor för 5 kilo gasol. Oj, ja. Det var billigt. Ja, det är billigt. Så att där har du, då har du redan en lägre ekonomi i det. Mm. Och hur länge räcker en sån? Du kör strax över 6 timmar med en sån här motor. Och prestandamässigt, hur går motorn? 9,9 hästar är 9,9 hästar. Det blir samma. Oavsett bränslet så att säga. Mm. Och det är många olika storlekar och modeller jag sett här i montern. Vi har tre modeller. Det är en 2,5 hästare som står där borta, 5 hästare som står där och 9,9 som finns ett antal olika uppföranden. Mm. Och det här är ni lanserat för något år sedan vet jag. Vi har hållit på nu i drygt ett år, ja. Mm. Så det här är andra gången vi står på Stockholmsmässan. Finns det några ute som använder det här? Ja, det gör det. Jag själv bland annat och sen har du ett antal här som nu, jag vet att det kommer synas på östkusten här också. Finns det några nackdelar med detta? Nej, jag kan inte hitta några som är direkt nackdelar kan jag säga. Eftersom nu är det en etablerad produkt, den finns på marknaden. Du har hela det nätet med service och återförsäljare. Så att, den rullar precis som vanligt. På en av de här utombordna, jag tror den här så stod det att det var startbatteri. Ja, just den här är utrustad med ett startbatteri. Vilket gör det väldigt bekvämt då att använda den då. Mm. Kan du köra igång den här för att höra? Ska vi höra hur det låter? För ljudet är också en del av miljön. Ja, det är ju så att den låter ju precis som en vanlig fyrtaktsmotor. För det är en fyrtaktsmotor. Men du slipper allt i andra då som man säger. Den gör det här också mer lättstartad på gasolen. Nu trycker jag på knappen. Ja, det här ljudet känns igen. Så det är ingen skillnad. Bekvämligheten med det här är att du har ett internt batteri här som går. Du behöver inget externt batteri utan det är här. Jag kan flytta på mig lite grann här för kameran. Och man behöver alltså inget externt batteri. Det här batteriet räcker länge. Ja, du kör. Det här laddas under tiden du kör. Så att det här räcker hela säsongen och mer därtill. Det är utsläppen då. Jag känner att det kommer ju lite... Nu luktar det gasolkök. Lite gasol. Ja, du blir lite hungrig här nu. Ja, i biffarna. Så att det är så. Det är samma bränsle som du har till ett gasolkök. Mm. Det är ingen skillnad. Nej. Och miljömässigt är det då de här utsläppen som... Det är väldigt små. Koldioxid och vattenånga är det mesta som kommer ut här. Mm. Är det här framtidens båtmotor? Absolut. Absolut. Mm. Jag ska lycka till. Vi kommer stå på mässan, då kan man få provstartar här. Och... Vi står ju på mässan här i våra monter på C1103. Sen finns vi även borta på Miljötorget och har en monter där. Så att, är man välkommen dit eller så får man komma hit och prata med oss här. Mm. Tack så mycket, då syns vi där. Vi är klara. Det är bra också. Här var Logna på mässan, Alpsjön.